FEI Europeans 2017 on Horse and Country is sponsored by Amerigo Saddles. Var du nöjd med din ritt? Jag var egentligen nöjd med själva rundan som sådan och hästens hoppning och så. Klart man vill vara felfri, men ändå bra känsla att ta med mig. Du klarar ju alla de svåra grejerna egentligen. Det var ju med bara sista petet. Det är ju jäkligt förärligt. Ni ligger ändå tvåa i laget. Ja, precis. Peder ska rida här om några minuter och vi håller tummarna för honom. Är din häst i form? Det tycker jag. Han känns fortsatt bra. Han har känts bra under en lång tid här nu. Och det gäller bara att man försöker bevara den formen och låta honom återhämta sig inför morgondagen. När jag pratar med svenska laget nu så springer ni väldigt mycket emellan varandra. Det är som att ni vill prata med varandra hela tiden, vilket är väldigt härligt. Har ni bra teamkänsla i laget? Vi har väldigt bra teamkänsla måste jag säga. Vi har väldigt roligt ihop och nu vill vi fightas tillsammans här mot en förhoppningsvis en medalj. Lycka till! Tusen tack! För att se fler höjdpunkter här från EM, gå in och prenumerera på Horse and Country Play. FEI Europeans 2017 on Horse and Country is sponsored by Amerigo Saddles.